Ja, det ska jag. Hej. Jag ska börja med att sjunga en visa från Skottland. På skotskaeliska. Som är inspelad av en grupp som heter Capercaillie. Och sången heter Breislia. Och det är en kärleksvisa. Som... personen som sjunger beskriver hur när man är så väldigt kär och så har man berättat för alla sina vänner om den här personen och de kanske inte har träffat henne eller honom än. Men så sången handlar om det att snart så kanske ni kommer att få träffa den här fantastiskt underbara personen. Du behöver inte krama mig utan slå mig lite istället. Den är lite lustig. Nej, är det
Tack så mycket, Jenny. Jättebra. Peter, varsågod.